Nej, men nu har det. Sen har det flash. Okej. Okay. Yeah. Pass på lite, jag går och ordar. Problemet är att jag må ordar lite dypt för... bara träcka tillbaka healing. Oh shit, Nocturne är där. Nocturne är 6. Ja, du, vi fick ju då flash. Han har bot. Yeah, my bad. Det var Nocturne. Ja, det var han kan vara där för att han hänger där runt. Nej, han har bara tagit Vad sa du? Ser det? Vadå? Fick en pinkom. Vad sa du? Med Globo. Det är... Ja, exakt. Det är det vi poängterat i stå. Ja. Så vi har... Jag känner oss ett här. Nej. Amerika.